Hej och välkomna till Summer Devotions. Under sommaren sänder vi sommarandakter här på våra sociala medier. Och idag skulle vi vilja tala om tro versus fruktan. Att fruktan är trons motsats. Och vi ska läsa en händelse utifrån Matteus evangeliet, 16 kapitlet, vers 5 och framåt. Så har du Bibeln i närheten, plocka fram det så läser vi tillsammans. När lärjungarna kom över till andra sidan sjön hade de glömt att ta med sig bröd. Jesus sa till dem, akta er för fariseernas och saddukeernas surdeg. De sa till varandra, vi fick inte med oss något bröd. Jesus märkte det och frågade, varför säger ni till varandra att ni inte har något bröd? Så lite tro ni har. Förstår ni fortfarande inte? Kommer ni inte ihåg att de 5 bröden till de 5000 och hur många korgar ni fick? Eller de 7 bröden till de 4000 och hur många korgar ni fick? Varför förstår ni inte att det inte var bröd jag talade om? Akta er för fariseernas och saddukeernas surdeg. Då förstod de att han inte talade om att akta sig för surdeg i bröd, utan för fariseernas och saddukeernas lära. Här försöker Jesus lära lärjungarna en läxa. Att akta er för de religiösas, den döda religionens lära. Medan lärjungarna börjar tänka i det naturliga, de börjar tänka att de inte har bröd med sig. Och så påminner Jesus dem att, hör ni, jag har precis gjort 2 matunder. Inte 1 matunder, 2 matunder. Varför oroar ni er för att ni inte har bröd? Om jag har precis multiplicerat några brödbitar så att det räcker till tusentals människor. Vet du vad, när Jesus gjorde det här matundret och de här 2 matundrena, då var det inte engångsföreteelser. Och det är det Jesus vill få fram här som en poäng, att jag kan göra det igen. För varje handling Jesus gör berättar om hans natur och karaktär, vem han är. När Jesus förlåter synder, då är det inte bara en engångshändelse, utan det talar om att han är Herren, vår frälsare. När Jesus botar sjuka, då är det inte en chansning på vem som blir botad, utan han är den uppenbara, så att han är Herren, våran läkare. När Jesus befriar från onda andar, då är det inte engångshändelser. Det är en uppenbarelse om vem han är som person. Han är Herren, vår befriare. När Jesus lär oss att be, ge oss idag vårt bröd för dagen, då talar det om hans karaktär och natur och hans vilja, att han är Herren, våran försörjare. Så vad lärjungarna hade missat i det här tillfället, det var ju det att Jesus har gjort 2 matunder. Han kan göra det igen. För det är inte låst till engångsföreteelser, utan det handlar om vem han är som person. Och så säger Jesus, tro på detta. Varför har ni så lite tro? Hur många gånger hamnar inte vi i den situationen då vi glömmer vad Gud har gjort i våra liv? Det vill säga, vi tittar tillbaka på våra liv och ser Guds under och mirakel, hur Gud har varit närvarande i våra liv. Så kommer en ny situation och vi börjar tvivla som lärjungarna. Vi borde påminna oss om vad Gud har gjort för att vara starka i våran tro. Men vet du vad? Våran tro utmanas av oro, våran tro utmanas av bekymmer, av saker och ting som händer i livet. Fruktan är trons motsats och kämpar om platsen i ditt hjärta. För Bibeln säger att den rättfärdige ska leva av tro, det vill säga vi ska lita på Gud. Men så kommer fruktan för att förstöra detta, för att få oss ur balans. Men vet du vad, båda de här sakerna, tro och fruktan, de agerar och fungerar utifrån samma principer. Lyssna på det här. För det första, tro väntar på något som ännu inte har hänt. Visst är det så? När du hoppas på någonting, du ser det inte inför dina ögon, men du hoppas och du tror på det bästa. Fruktan väntar också på det som ännu inte har hänt. Det vill säga, vi börjar bekymra oss för saker som ännu inte har inträffat. Det är precis samma princip. För det andra, tron får oss att vänta på det bästa, medan fruktan får oss att vänta på det värsta. Samma princip. Tro målar upp Guds scenarier i våra liv och fruktan målar upp skräckscenarier i våra liv. De drivs av samma principer. Men Bibeln säger att den rättfärdige ska leva av tro. Tro handlar om att lita på, det handlar om tillit, men tillit bygger på kunskap. Och därför är det så viktigt att vi lär oss vem Gud är, att vi lär oss vem vi är i Gud och i Kristus Jesus. Att vi lär oss om hans natur och hans vilja och hans planer för våra liv, så att vi blir starka i tron och inte låter fruktan styra våra liv.
Därför vill jag uppmuntra dig under den här sommaren att ta tid med bibelläsning, ta tid i bön, se till att bygga en stark relation med Gud som bygger på löftena i Bibeln, men också, som också bygger på dina erfarenheter du har haft med Gud. Låt mig ge dig exempel. När du sätter dig i ett flygplan så är du en passagerare. Och som passagerare sitter du där och bältar upp dig. Och så finns det två piloter i samma plan som är längst framme i planet för att styra planet. När en krissituation sker, då agerar piloterna utifrån den kunskap de har fått, medan passagerarna reagerar i fruktan. Piloterna vet vad de ska göra för att de vet, de har kunskapen utifrån utbildningen. De tar kontakt med kontrollcentret och de hanterar krissituationen som uppstår, medan passagerarna reagerar i fruktan och kan inget göra. Det är exakt det här som sker när Jesus är ute med båten tillsammans med lärjungarna ute i sjön. Och vad heter det, en storm bryter fram. Så står det att Jesus sover i båten medan lärjungarna reagerar i fruktan och tror att de ska dö. Vet du vad? Jesus, han vilade men han agerade lika så. De väcker upp Jesus och han talar till stormen och det blir stilla. Det här är, tror jag, Guds önskan för våra liv, att när vi hamnar i omständigheter så ska inte vi reagera av fruktan, utan vi ska agera i tro och hantera den situationen. Och det gör vi när vi är starka i tro, och tron bygger på kunskap. Och därför måste vi också ta tid med Gud för att bygga upp våran tillit till honom.